snabb och rolig idrott. Vi pratar om bordtennis. Om du har en rörelsenedsättning eller en intellektuell funktionsnedsättning så kan du spela bordtennis. Så är det. Du kan spela både stående eller sittande i rullstol. Spelet börjar med en suck. Och sen ska spelarna turas om att slå bollen över nätet. Och när motståndaren misslyckas att slå tillbaka bollen får du en poäng. Den som först når 11 poäng vinner. I bordtennis behöver du ett bord med ett nät, en racket och en liten plastboll. Du kan spela en mot en, två mot två eller i lag. Bordtennis!